Sulan och Keita, vi slår er gamla klubb idag. Sulan, hur känns det för dig att slå Syrianska? Ja, det känns bra att slå dem faktiskt. Alltså, det var lite spänt inför matchen, lite nervositet, det var mycket snack. Men efter 90 minuter så jag tycker vi förtjänar att vinna helt enkelt. Det var otroligt skönt att vinna idag. Det märktes på dig efter slutsignalen, du förhåller ordentligt. Ja, det är klart, man blir alltid glad när man vinner. Och speciellt en sån här derbymatch som spelas framför mycket folk. Och det är typ en hatmatch då. Och det är klart att man vill vara med och vinna. Det var det vi gjorde idag. Det kändes riktigt, riktigt bra att hålla nollan också. Det var skönt. Keita, du brukar vara lite lugnare av dig. Hur reagerar du på en sån här seger? Ja, såklart man blir glad. Det är derby och vi vinner. Då blir man glad. Du fick hålla nollan. Ja, jag har gjort det i en träningsmatch men inte i serien. Så det var riktigt skönt. Grabbarna var bra. Hur tycker ni att försvarsspelet fungerar mot Syrianska? De har ju spets framåt. Jag tycker den fungerade bra. Första halvlek var det vi som förde spelet då. Det var vi som gick framåt hela tiden. Och sen då visade vi vår offensiva sida. Och det funkade ju riktigt bra. Då gjorde vi ett mål också. Och sen andra halvlek så försvarade vi oss. Och det funkade otroligt bra. Alltså nu när vi ser försvar då är det liksom hela laget. Vi försvarar oss riktigt, riktigt bra i alla lagdelar. Och vi krigade till oss det här andra halvleken. Så det funkade riktigt bra. Keita, vad säger du? Hur upplevde du Syrianskas hot? Vad var farligt? Alltså, de är individuellt skickliga. De har skickliga spelare som kan göra det själva. Det är deras hot. Men alla skötte sig bra idag och jag tycker vi är värda den här segern. Vad betyder mest att vinna ett derby mot Syrianska eller att hålla nollan inför fortsättningen och vinna? Så hålla nollan är alltid kul, men så länge vi vinner så är jag glad. Det spelar faktiskt ingen roll om vi vinner med 5-1 eller om vi vinner med 1-0, bara vi vinner. Ni kom ju såklart till klubben med ambitioner om att vi skulle vara topplag och nu börjar det visa sig i tabellen också. 3 raka segrar, nästa match derby mot Enköping. Vad säger du Sulan, en bra trend? Ja, vi är en positiv trend just nu. 3 raka matcher och 9 poäng och vi ser fram emot nästa match och nästa derby. Det enda vi vill ut för, vi går ut för 3 poäng så förhoppningsvis så tar vi de 3 poängen också då. Så det ser riktigt bra ut. Det känns bra också nu i laget och alla är på tårna varje match och det känns bra. Det, konkurrensen är bra. Så det ser just ut för framtiden i alla fall. Och matchen mot Enköping spelas om en vecka, måndagen 28 maj klockan 19:00 på Enavallen.